Inom industrin så används ofta 4-20 mA för att ansluta olika typer utav givare. Det kan handla om att mäta luftflöden, det kan handla om att mäta nivåer, vattenflöden och så vidare. Accurate har stöd för den typen av sensorer och jag tänkte berätta lite mer om dess egenskaper. För dig som vill mäta en 4-20 mA strömslinga så kan ju vår Accurate-sensor hantera det. Och den har då anslutning för 4-20 mA-sensorn direkt på kortet. Det som kan vara värt att tänka på det är att de här 4-20 mA-sensorerna de behöver en stund på sig för att stabilisera sig. Och det finns möjlighet att med hjälp av den här faktiskt tala om för sensorn när den ska spänningssätta sig. Men det kräver en specialprogrammering. Dock är det helt möjligt att göra på det sättet. Så den här 4-20 mA ingången kan då användas för olika typer av standardsensorer. Och den kan då rapportera det värdet i klartext direkt till en IoT-plattform. För mer generell information om 4-20 mA-sensorer så besök vår hemsida. Har du någon specifik fråga om just den här sensorn så hittar du mer information där. Du kan också chatta med vår kundtjänst på hemsidan www.induo.com eller slå oss en signal på 08 659 43 00. Tack och hej!